Hej Stefan Jonsson och välkommen till Litteraturscen Norrköping. Du är ju här som författare, men du är också kritiker, forskare och professor vid Rimeso, Linköpings universitet. Tack. Och din nya bok heter Där historien tar slut och är, skulle man kunna säga, en lång vindlande essä om många ämnen som du har skrivit tidigare om. Men jag tänkte också säga lite om att när den kom ut så drabbades jag av den här pandemin. Jag ska återkomma till den. Vi gör det mot slutet. Men jag tycker ändå att vi börjar med frågan. Du försöker skriva den omöjliga bilden, den totala bilden. Och skriver du i inledningen, och vad menar du med det? Den första delen av boken handlar om två bilder. Och den ena bilden kallar jag framsidan. Och den föreställer president Obama och hans stab i Vita huset den 1 maj 2011, tror jag att det är. Och de sitter där för att titta på när den amerikanska militären borta i Abbottabad i Pakistan gör den här nattliga räden, Operation Neptunspjut, som tar koll på Osama bin Laden. Det är en mycket berömd bild. Vi kanske kan visa här senare. Men det där kallar jag framsidan. Och sedan frågar jag mig, hur ser då baksidan ut? Och då jag ser hela boken som ett försök att föreställa sig hur världsordningens baksida, avsaknaden av bilder, avsaknaden av framställningar därifrån, och hur man ska kunna skriva om, så att säga, relationen mellan den här framsidan där presidenten, där makten sitter, och andra sidan baksidan där konsekvenserna av deras handlingar, deras beslut, deras tangenttryckningar, deras fraser förverkligas då. Och därför att det förverkligas i våld, det förverkligas i död, det förverkligas i förstörelse och utplåning. Det är väldigt svårt att tänka sig bilder som föreställer våld, död, förstörelse och utplåning. Alltså vi har några stycken som fångar det där, men det är så att säga den kompletta, den omöjliga bilden skulle vara en bild som förmedlar och förklarar relationen mellan tangenttryckningarna i The Situation Room i Vita huset och det förstörande våldet på världens baksida. Vare sig det nu gäller mordet på Osama bin Laden eller båtar som sjunker på Medelhavet eller förintelsen eller man kan tänka sig allehanda sorters historiskt våld. Så det här relationen mellan politiken, besluten till synes rationella och våldet som är, så att säga, maktens två ansikten, framsidan och baksidan. Boken handlar om konstnärer och författare som har lyckats med det där, skulle jag säga. Som har lyckats beskriva relationen mellan världens fram- och baksida. Och det är någonting som då, tror jag, endast konstlitteratur kan göra. Ja. För det var min andra fråga, för det här boken, så du går dels tillbaka till historier som du har skrivit förut och försöker binda ihop dem på ett annat sätt och fläta samman dem på ett sätt som är lite ovanligt. Har du sökt en ny form avsiktligt? Ja och nej. Alltså, det är en bra fråga. Har jag sökt en ny form avsiktligt? Alltså, jag har ju alltid varit intresserad av essäformen. Och det som intresserar mig i den här boken, men också i många andra böcker, det är
hur man just gör för att skriva fram relationer, förhållanden, samband mellan saker och ting som i vårt samhälle man gör allt för att hålla isär. Så att vi ska inte se de här sambanden. Och jag använder mig oftast av konst. Jag skriver som kritiker och som forskare om konstnärer, texter, författare, filmare som lyckas med att klargöra de där sambanden. Och där ligger det en pedagogisk, liksom, pedagogisk insats. Men det är inte bara så att man ska skriva fram sambanden och förhållanden. Så man måste också visa varför. Varför är det så att vi identifierar oss med den här bilden av Obama och hans stab? Varför identifierar vi oss inte med offren för de här handlingarna på världens baksida? Så att man ska både synliggöra sambanden, men man ska också synliggöra avgrunderna som gör att vi inte ser sambanden. Att vi inte identifierar oss med vissa människor. Att vi inte identifierar oss med vissa världsdelar. Med vissa sorters problem. Och när jag säger vi, då är det så att boken handlar i hög grad om detta vi. Och vilka det omfattar, men också då vilka det inte omfattar som står utanför detta. Så det innehåller både läsningar av konstverk och böcker som klargör den gränsen. Och försöker överskrida den utan att utplåna den. Och därmed tror jag ytterst så skulle man kunna säga, den heter ju Makt, monster och motstånd i en delad värld. Så att jag försöker tala om att den här världen är delad, det vill säga vi delar den med alla. Men den är också delad så tillvida att den delar upp oss och den sönderdelar mänskligheten. Olika sätt. Genom det system vi lever i. För det har ju två bilder i boken här i inledningen. Just den här Obama-bilden som du beskriver. Men också Trump i en liknande situation. När då han och hans medarbetare ser då hur den här IS-ledaren al-Baghdadi dödas också. Mm. Men ser du de här bilderna som någon slags bibehållen amerikansk maktordning? Eller ser du någon slags förändring i dem? Ja, det finns ju en stor förändring i de där bilderna. Sen finns det också en tredje bild som är den viktigaste kanske av de som drabbas av den här makten. Mm. Men den här bilden från Vita huset när de tar koll på Osama bin Laden, det är en dokumentärbild. Den är tagen i ögonblicket. På dem när de sitter där. De vet inte att fotografen ens är där. Och han hade fritt tillträde. Han heter Pete Sousa. Han var en officiell hovfotograf åt Obama. Och den bilden visar hur Obama och hans stab inte tittar in och möter kamerans blick. Utan de tittar på en annan bild som är där borta som vi inte ser. Och den bilden kan vi bara föreställa oss vad den föreställer. Men den föreställer då soldaterna när de går in och tar koll på Osama bin Laden, eller den skildrar det skeendet, räden. Bilden av Trump och hans stab som togs i oktober 2019 när de tog koll på ISIS-ledaren al-Baghdadi, den arrangerades egentligen innan al-Baghdadi var ihjälskjuten, eller han blev inte ihjälskjuten, han sprängde sig själv enligt uppgift, fast vi vet ju ingenting om detta. Den bilden är mer så att säga ett rakt porträtt där de sitter och tittar in i kameran och säger här sitter vi, de ledarna för USA, och nu ska vi om en stund titta på vår militär när den gör den här räden mot ISIS och al-Baghdadi. Så att det är inte ett dokumentärt bild, utan det är en iscensatt gruppbild. En liksom arrangerad bild. En arrangerad, en triumfatorisk, och vi ser egentligen bara det vi alltid ser, nämligen Donald Trumps stora kropp och ansikte och hans medarbetare som flankerar honom. Det är en mycket mer konventionell och ointressant bild, men det som är intressant med bilden på Obama och hans stab, det är just det här, den här oerhörda spänningen i den här bilden.
Alltså den här och hur vi som betraktare sugs in och identifierar oss med dem. Ska du säga någonting om den tredje och viktiga bilden också? Ja, men den tredje bilden då, det är ju då jag frågar mig, okej, om det här är framsidan, hur ser då baksidan ut? Och då konstaterar jag att baksidan är egentligen en bild av sönderbombade hus, gaskamrar, döda kroppar eller personer som nätt och jämnt har överlevt. Och den första bilden, det första fotografiet av personer som nätt och jämnt har överlevt en sån här, vad ska man kalla det, en statlig massaker. Den togs i Brasilien i slutet av 1896 när brasiliansk militär gick in och gjorde upp med fristaden Canudos som hade uppstått där. Som var en slags religiös frihetlig koloni dit allehanda fattiga och jordlösa bönder och religiösa galningar och politiska revolutionärer sökte sig, och den blev så stor och växte så snabbt så att militären var tvungna att på något sätt slå ner den, för att han var karismatisk, deras ledare. Han hette Conselheiro. Och så att man slog ner den där brutalt, och så finns det ett foto som visar de stackars överlevande. Den heter 400 tillfångatagna banditer. Den föreställer egentligen bara kvinnor och barn som sitter och gråter i gryningen. Brasiliens kanske mest kända bok av Euclides da Cunha skildrar just den här militära expeditionen. Och det finns dokumentärt foto från den också. Och det menar jag, det är den första bilden när vi ser världens baksida. Första fotografiet där vi ser världens baksida, påstår jag, fast det där är ju, det är ett arrangemang, ja, i boken. Jo, men och din förra bok som var mycket annorlunda och handlade om Sven Lindqvists författarskap, den är egentligen fjärran från det här, men det finns ett avsnitt där man påminns om Sven Lindqvist, och det är när du som reporter landar på Östgrönland för att skriva om detta. Kan du berätta mer om det? Ja, som reporter och författare i Sverige så är man ju då van att man tillhör så att säga världens framsida. Och den där berättelsen om Grönland, den har jag lagt in för att skildra personligt hur omöjligt det egentligen är för en sån som jag att ta sig till bildens andra sida, ja, och att göra den här kompletta bilden eller kompletta berättelsen. Så att där skiljer jag helt enkelt hur jag åker till Östgrönland med min kamrat och kollega konstnären Pierre. Vi samarbetade kring en bok som skulle berätta historien om koloniseringen av Östgrönland, som var mycket dramatisk och intressant på olika sätt. För det handlade om en tvångsförflyttning 1924-25, och vi åkte dit och vi skulle, Pia själv, Pierre var uppfödd och uppvuxen sina första år där. Och jag skulle komma dit och så att säga samarbeta med henne omkring den här boken. Men för att komma dit och samarbeta med henne så lovade jag DN att jag skulle skriva ett reportage också om den här platsen. Och då skildrade jag i den här boken hur jobbigt det var och hur svårt liksom att komma till, och det där är ju någonting som alla har varit med om, alla journalister, alla skribenter och författare, när man försöker säga någonting om andra människor så känns det nästan alltid ofullständigt och falskt. Men i det här fallet så blev det ju plågsamt, därför att det här var ju en koloniserad och, vad ska man säga, ganska sönderslaget och fattigt och eländigt liksom samhälle. Där människorna hade det, de bodde där, men de hade det fattigt och svårt. Och då kom man dit som svensk journalist och så skrev ett reportage. Och
hur så att säga omöjligt det var för mig att kliva ut ur den roll som var förutbestämd för mig, nämligen som reseskildrare, västerländsk reporter, vit man, kolonialist, komma från centrum till periferin och sådär. Alla de här rollerna som jag inte kunde kliva ut ur. Och som hindrade mig från att, och som hindrar alla från att lära känna världen. Så den är inlagd där som en illustration om hur, hur mycket det kräver för att säga någonting sant om världen. För det är också en påminnelse om journalistikens misslyckande. Ja. Att man i vissa former och i vissa med vissa erfarenheter så kan man inte skriva historier. Men när du sen samarbetar med konstnären Pia Arke och är mer forskare, då fungerar det plötsligt. Ja, det fungerade. Vi gjorde ju en bok tillsammans och den där boken, men det är ju inte tack vare mig, utan det var ju tack vare Pia som hade en helt annan ingång. Därför att hon kom från den där platsen och hon visste och kände människorna där och hade deras förtroende på ett sätt som jag överhuvudtaget inte hade. Utan jag var bara en snabb besökare och reporter. Och det där, så att det finns där för att illustrera att hur vi ser på världen, det beror ju på var historien och det förflutna har placerat oss i världen. Mm. Var vi är födda och uppvuxna, vilken utbildning vi har, vilken klass vi tillhör, vilken etnisk grupp, huruvida vi är vita eller icke-vita och så vidare och så vidare och så vidare. Och det där är lika bra att erkänna de där begränsningarna och indelningarna och sen försöka ta sig över dem eller ta sig ur dem. Men det klarar man inte av. Det värsta man kan göra är att tro att man så att säga talar som någon slags allmän röst och hela mänsklighetens röst och ett allmänt vi som omfattar alla, för det gör man ju aldrig. För det här är en mycket spännande historia, och den bok som ni skrev tillsammans som var Pias, mest Pias då, den blev ju också väldigt fin. Men jag menar också att det är också en historia om en ganska nutida kolonialisering för knappt 100 år sedan, och den är i vår geografiska sfär. Och du skriver ju om hur globaliseringsprocesser och som du säger koloniala relationer fortfarande finns och utvecklas. Även fall det vi kallar kolonialiseringen är förbi. Ja. Och det här är ett danskt exempel på detta. Ja. Det finns ju svenska exempel också, men men det är väldigt fascinerande och det är en ganska okänd historia. Ja, det är det. Boken som kom ut 2003 på danska och 2010 på svenska heter Scoresby Sundhistoria. Men den handlar om den här orten som danskarna bokstavligen stampade fram ur marken 1925. Därför att de var tvungna att visa att de hade aktivitet i östra Grönland. Att de stod för utveckling där. Så då visade man där genom att tvångsförflytta ett antal grönländare och säga att ja, titta här vad mycket vi gör för den grönländska befolkningen. Vi har flyttat dem hit där det finns bättre jakt och fiske. Men det där var inget lyckat projekt, utan den där orten brottas fortfarande med arvet från denna, ja, inte tvångsförflyttning i juridisk mening, men med lock och pock så fick man dem att, så pressade man ett antal familjer att flytta dit. Så det där visar ju då hur koloniseringen gick till på Grönland. Och det är alldeles uppenbart när man åker dit idag att arvet från den historien lever kvar. Och nästa steg är då att säga att ja, men arvet lever ju naturligtvis inte bara kvar där, utan det lever ju i lika hög grad kvar i Köpenhamn. Och det lever i lika hög grad kvar här i Norrköping eller i Stockholm eller i Sverige eller i västvärlden.
För du skriver också i den här postkoloniala traditionen som du verkar i, och, att, du, att den har också ett program. Att det är att vända på perspektiven. Ja. Provincialisera Europa och få oss att se då den andra sidan och den här baksidan som en framsida. Ja, precis. Mm. Och kanske inte framförallt då genom att skriva om utan genom att lyssna på det eller genom att försöka betrakta det och genom att lyssna på andra och läsa andra som faktiskt vet någonting om det. Mm. För att jag kommer inte att liksom, jag kan inte hävda liksom att jag utifrån min position kan säga någonting meningsfullt om alla delar av världen. Och det där är någon slags, så att boken brottas med det där hela tiden. På ett sätt som jag har försökt göra så tydligt som möjligt för att man ska kunna lära sig någonting av det istället för att hela tiden förneka det och tro att man kan resa ut i världen och skriva. Mm. Om vad som helst. Mm. Och att det ska som säga vara sant. Det mesta som skrivs blir ju falskt. Ja. Eller fel. Eller begränsat. Mm. Ja. Och det utgår ju, själva bokens titel där historien tar slut utgår från Francis Fukuyamas tes från 80-talet att historien tog slut när muren föll, när Warszawapakten upplöstes och allt det där. Och du har velat visa att det där inte stämmer, och det har vi nästan alla förstått nu, att det går inte att avskriva historien hur som helst. Och ironin är ju lite att boken kommer då, när boken kommer så inträffar detta med den här pandemin som fryser hela globaliseringsprocessen nästan. Ja. Hur ser du på det? Alltså, vad tror du och hoppas kommer hända? Det går ju inte att säga något om de långsiktiga effekterna av pandemin, men man kan ju ändå fundera lite på vad som kommer att hända. Ja, det kan man verkligen göra. Vad kommer att hända? Och det här skriver ju alla om nu för närvarande. Mm. Men jag menar, boken, jag kallade boken Där historien tar slut. Därför att jag ville liksom lokalisera, liksom på något sätt väcka tanken på att jag menar, historien tar faktiskt slut. Mm. Ibland. Mm. Till exempel när någon dör. Mm. Då tar historien slut. Vilken historia? Ja, det får man ju då beskriva. Men historien tar slut hela tiden på olika sätt. Och historien tar ju synnerhet slut när vi då, hur ska jag uttrycka det? Historien, om jag ska försöka beskriva våld till exempel, eller någons död, eller en stor grupp människors död, eller ett krig, då tänker jag som så att, ja men, hur ska jag kunna överhuvudtaget förmedla det här i ord? Hur ska jag skriva om det här som i en analys eller i en berättelse eller på något sätt? Och då tänker jag som så att ett första steg vore att just det här erkänna att ja, men här tar historien slut i det här våldet. Det här är den yttersta konsekvensen av en massa liksom beslut och krafter och så vidare. Och så sen så leder det till en explosion eller en utplåning eller en förstörelse och en massa människors död. Så det är den punkten där historien hela tiden tar slut. Och de som var med om det, de som egentligen vet någonting om det, de kan inte komma tillbaka och berätta om det. Och därför kan inte jag heller berätta om det utan att det som jag berättar blir falskt. Därför att de som egentligen borde ha berättat om det, de finns inte med. Så där tar historien slut. Så det är en helt annan egentligen, och sen tar jag upp det här med Fukuyama mer som en liksom, han tänkte sig att historien tar slut på det sättet att alla skulle vara lyckliga. Mm.
och alla skulle leva i den västerländska liberala sfären och sådär. Och då menar jag att jag menar, vi gör inte det, utan vi lever med kolonialismens arv och vi lever i en värld där historien hela tiden tar slut. Om inte för oss, men för de som hela tiden utsätts för strukturellt våld eller verkligt våld. Så att det är viktigt att erkänna det här. Och nu har ju då med det här corona, ja, det är ju sant. Alltså här är ju historien kanske inte slut, utan men det är ju en intressant paus. Jag tror att alla upplever det. Här är det är ju verkligen ingen andningspaus precis, utan tvärt emot så är det, vad ska man kalla det, som vi upplever här i corona. Det är någon slags kapitalismen och det ekonomiska systemet stänger frivilligt ner sig självt för att, och det är intressant, varför? För att rädda liv, ja kanske, säkert, för att det finns ett politiskt ansvarstagande, ja, vi hoppas det, för att våra system inte ska bli överlastade, så är det säkert också. Så har vi på något sätt stängt av väldigt mycket ekonomisk och liksom offentlig aktivitet i samhället. Och det där är liksom, det blir oerhört intressant att analysera efteråt. Hur kom det där till stånd? Och det finns ju många som har skrivit om tidigare sådana här influensaepidemier och sådär som inte alls bemöttes på samma sätt. Så det här är ju, ja, det är någonting väldigt märkligt i detta. All aktivitet, inte all aktivitet, mycket aktivitet upphör om människor uppmanas att stanna hemma och isolera sig. De som spekulerar kring det här, en del säger att ja, det här är bara en paus och sen brider vi upp samhället och vi går tillbaka. Ja. Sen är det många som säger att nej, men efter det här kan vi egentligen inte gå tillbaka till det här systemet som vi hade förut, utan nu måste vi återinföra statliga förråd av sjukvårdsmaterial, vi måste göra statlig samordning och styrning, vi måste ha ett starkare civilförsvar, en starkare beredskap för sådana här civila katastrofer och sjukdomar och epidemier. Och det är klart, om vi ska börja planera för det i framtiden och klimatomställning och sådär, så är det klart att det här är ju då ett slut på en viss, det är väl ett slut på ett visst sätt att tänka om samhället. Där vi har försökt glömma, vi har kanske försökt glömma att vi har haft ett samhälle där vi alla är beroende av varandra, och nu märker vi att vi är det. Och vi är ganska utsatta också, inte minst med tanke på de här då, att vi uppmanas att stanna hemma, vi ska inte samlas, vi får inte möta varandra, och det är också ett skäl till att det här samtalet sker utan publik och filmas. Vi visar att vi är tillsammans genom att inte vara tillsammans. Vi visar solidaritet genom att inte träffas. Det är otroliga paradoxer i omlopp i detta som är fascinerande. Men jag menar, det är klart att det vore ju väldigt konstigt och väldigt trist om det är så att hela världen skulle gå igenom en sån här upplevelse och så sen så fortsätta som om ingenting hade hänt. Ja. Nej, men det tror inte jag är faktiskt möjligt. Nej. Samtidigt också som man kan oroa sig för att en del av de inskränkningar som faktiskt görs kommer stanna kvar. Vi har det här med, definitivt, om man jämför till exempel med gränskontrollerna som infördes i Sverige när man ansåg att invandringen och migrationen var för hög, och så drog man ner migrationen men gränskontrollerna finns kvar. Ja. Så att det där skapar ett väldigt osäkert läge. Och det där är ju också, ja precis, det där är ju... Det är ju också just det där med gränser, det är så kontraproduktivt, därför att virus har ju inga problem att ta sig igenom de här gränserna, därför att några kommer att bära den här smittan vidare i alla fall. Så att det där är ju en ryggmärgsreaktion från ett samhälle som är organiserat i nationalstater och fortfarande har någon slags idé om att man kan vara självförsörjande som nationalstater, och det kanske vi behöver vara i lite något högre mån, men framförallt måste man ju samordna. Ja.
gensvaret. Mm. Så att samordningen har ju varit god inom länderna. Mm. Men väldigt bristfällig när det gäller mellan olika stater. Det har ju visat sig. Och vad man kan göra är då att läsa, skriva och fundera och hitta exempel från både bildkonst och litteratur för att försöka förstå det som händer. Mm. Och det gör man med dina böcker och ditt författarskap, även i denna bok. Och med detta så vill jag tacka dig, Stefan, för det här samtalet. Tack. Och det finns mycket annat att prata om, men vi stannar här. Mm. Så får vi läsa och skriva mera. Tack så mycket. Tack så mycket.